Hej Marcus. Hej Jan. Vad kul att du har möjlighet att träffa mig. Jättekul. Mm. Du företräder ju någonting som heter UF Alumni. Vad är det? Stämmer. UF Alumni, som det låter, är ju ett alumninätverk för de som har drivit UF-företag tidigare. Och det här är för personer som vill fortsätta utvecklas helt enkelt. Och skapa nätverk och jobba med personlig utveckling. Och det kan vara personer både som pluggar och som jobbar då, antar jag. Det stämmer bra. Enda kriteriet är att du vill utvecklas och att du har drivit UF-företag. Sen får det vara vem som helst. Du har ju träffat på en del styrelseuppdrag och varit med, suttit i juror och sånt där då. Vad är liksom din uppfattning? Vad är styrelsearbete för dig? Det har ju blivit några juryuppdrag och styrelsearbeten så. Och det är lite olika på olika ställen. Vissa gånger så måste man bevisa sin kunskap mer. Och andra gånger så kommer det rent naturligt. Det vill säga att man kan få en klapp på huvudet eller man kan få en klapp på axeln. Lite grann beroende på vart man befinner sig då. Behöver man liksom då ta för sig lite då? Ibland så behöver man göra det. Jag tror att man kan nästan behöva hävda sin plats vid bordet ibland. Andra gånger så är det väldigt omfamnande så. Jag tror att det beror på personkemi sådär och i vilken styrelse man sitter. Är en tolerant och framåtsyftande styrelse så går det nog bättre rent naturligt tror jag. Vi håller ju på att inleda ett samarbete då, Styrelseakademin Dalarna och UF Alumni Dalarna. Vad har du för förväntningar på det? Jo, men stämmer bra. Det här är ett jättespännande och roligt projekt som vi ska inleda. Och det är ju verkligen en hjärtefråga för mig att få in det unga perspektivet in i styrelsearbetet. Och jag tror att vårt samarbete, Styrelseakademin Dalarna och UF Alumni Dalarna, verkligen kan skapa en tyngd i det hela. Vi hittar entreprenöriella och drivna unga människor och ni ser till att validera så att det finns kunskap och engagemang där helt enkelt. Tack för kaffet och tack för en givande pratstund. Tusen tack själv, Jan.